Hejsan och varmt välkomna till en ny video. I dagens video så tänkte jag spela in min juni wrap-up. Och jag tänkte prata om vilka böcker jag har läst i juni och vad jag tyckte om dem. Så nu tycker jag att vi startar videon. Så för att börja så tänkte jag så här. Vi börjar med boken jag har hemma. För de andra böckerna jag läste i juni, de är tillbaka lämnade på biblioteket. Så jag tänker att vi börjar med boken jag faktiskt har hemma, som jag läste i slutet av juni. Och det är Lifttjuvarna av Linda Andersson. Jag tyckte att det här var en väldigt bra bok. Det handlar om Marielle som dör i en olycka, eller bussolycka, när de ska ut till en basket. Jag tror att det är en basketmatch om jag inte minns helt fel. Och då är de med i en olycka och Marielle hamnar i dödsriket. Och där Marielle hamnar i dödsriket tillsammans med laget och sin bästa vän. Och ja, istället för att åka på basketmatch och spela så hamnar de i dödsriket där de nu får vara med på en resa som går upp och ner och är allt annat än det är väldigt mycket, vad ska man säga, det är ingen spikrak resa och det är väldigt många utmaningar som Marielle och Bibi, hennes bästa vän, får vara med om. Men jag tyckte att boken var riktigt bra. Jag gillade hur Linda har utformat Bibis och Marielles relation. Den känns väldigt äkta, och för att ibland kan jag känna att relationerna som skrivs i böcker känns inte så äkta liksom. Antingen så gör personen precis som personen i fråga vill att den ska göra, eller så blir det ändå i slutändan att huvudpersonen kanske gör som personen heter vill, och så blir allting jättebra. Men här i den här boken så gör verkligen Marielle som hon vill. Hon följer sitt hjärta, hon gör som hon vill, och sen kanske inte alla uppskattar det, men så är det ju på riktigt. Och för jag kan ju göra saker som jag vill, men alla kanske inte uppskattar det eller tycker att jag borde göra det. Och det känns verkligen som att Marielle är en riktig person, även om Marielle är en karaktär i en bok, så känns det som att det känns äkta. Det känns som att relationen mellan henne och hennes bästa vän är liksom äkta. Det känns realistiskt, det är det jag försöker säga. Så det är det jag verkligen uppskattar med den här boken. Jag har som sagt andra boken hemma och jag ser verkligen fram att få läsa den under sommaren. Nästa bok har jag som sagt inte hemma, men jag lägger in en bild på den. Det är min och en bloggares månadsbok för juni i vår bokcirkel, som heter Strandläsning av Emily Henry, om jag inte minns helt fel, som handlar om January som hon är författare och hon ska skriva en bok, men hon har skrivkramp kan vi kalla det, eller det går inget bra, så hon åker ut till ett ställe som hennes pappa har haft, som nu är hennes.
hon tänker att där ska hon försöka skriva klart sin bok. När hon kommer dit så märker hon att hon har en väldigt sur granne. Och sen en dag så träffar hon på grannen på en loppis. Tror jag det var. Eller i en bokhandel. Det visar sig att den här grannen då är hennes gamla klasskompis Gus. Och man får ju då följa dem medan, och det visar sig att även Gus är författare. Så de två bildar en utmaning en kväll där Gus ska skriva en romantisk bok eller feel good och January ska skriva en roman om jag inte visst fel. Samtidigt som de har den här utmaningen så får man följa deras relation, hur den växer. Och ja, de ska absolut inte bli kära, men en feel good bok. Det är en klassisk feel good bok, vilket gör att ja, vänskap leder till lite mer än vänskap. Jag gav boken en 3 på Goodreads. Jag gav Livstjuvarna en 5 på Goodreads. Jag gav studentläsningen 3 för att jag kände att det var en väldigt klassisk feel good som det kändes väldigt stereotypiskt. Jag kunde lista ut vad som skulle hända på en gång, mer eller mindre. Så att jag kände att ja, det var vad jag behövde. En snabb, lättsam bok. Men kanske inte någon bok jag läser igen. Så jag gav den en 3. Sista boken jag tänkte prata om nu är andra delen i Korplingarna. Ja, den lämnade jag också tillbaka på biblioteket. Men jag lägger in en bild. Den läste jag i början av juni och jag gav den en 5. Detta är då andra delen i Korplingarna som heter Röta. Man får då följa Hirka när hon kommer till sin värld. Eller där det sägs att hon kommer ifrån. Hon förstår inte språket. Hon förstår inte... Ja, allt är nytt för henne. Och jag kan inte riktigt gå in på vad som kommer ske. Men saker och ting sker ju. Och hon får också vara med på utmaningar och äventyr som gör att hon växer. Och hon träffar även på en väldigt viktig person. Ja, jag gav boken en 5. Jag tyckte att är det någon serie jag ska köpa mig i år så är det ju Korplingarna. Jag tyckte att bok 2 var lika bra som 1. Ja, jag tycker att Hirka är en riktig modig huvudkaraktär och ja, trots att det kanske är saker hon får vara med om som hon kanske helst inte vill, så gör hon det i alla fall. Hon är verkligen stark och jag uppskattar det också. Jag gillar Hirka. Sista boken jag tänkte prata om är en ljudbok jag har lyssnat på under juni månad. Som jag har lyssnat till och från på. Boken jag lyssnat på under juni månad är jag skulle tro att det är biografi som heter Flocken. Lägger in en bild. Det handlar väl om hur Sverige valde väg
under pandemin och man får liksom veta mer runt bakgrunden och lite historia och så. Jag tänker inte gå in på vad jag anser om hur Sverige, vad jag tycker om hur Sverige valde väg och så. Men säga vad man vill om hur Sverige valde väg kring pandemin. Jag tyckte att boken var väldigt intressant, lärorik. Den kanske gav mig lite bättre förståelse kring vad som skedde och sker och varför det skedde som det gjorde och ja, så. Men sen så, som sagt, vad man tycker och så, det är väl upp till bara en att säga. Inget jag tänker gå in på, men jag tyckte att boken var intressant som sagt och lärorik på ganska mycket. Som sagt, jag gav den en 3 på Storytel. Som sagt, det var alla böcker jag har läst och lyssnat på i juni. Jag kan säga så här att jag är rätt nöjd med mina 4 böcker som jag lyssnade på eller som jag läste i juni. Nu har jag som sagt börjat studera igen. Så vi får väl se hur mycket jag läser. Men vill ni att jag tar med kurslitteraturen jag läser i min kurs också i min nästa wrap-up för juli? Eller vill ni att jag bara tar med böckerna jag läser utanför kurslitteraturen? Berätta gärna det, för om ni vill att jag ska ta med alla böcker jag läser i juni, eller vill ni att jag bara tar med böckerna utanför som jag kanske mer läser för skojs skull? Berätta gärna det i kommentarerna så vet jag det. Men som sagt, jag är jättenöjd med vad jag fick läst i juni. Nu ser jag fram emot att läsa mer i juli. Och jag kan varmt rekommendera Linda Anderssons bok. Har ni inte läst den och gillar fantasy och kanske vill ha en mer lättsam bok, så kan jag varmt rekommendera den. Läs den. Den finns också som e-bok på Storytel. Jag vet inte om den finns på bara Storytel eller andra e-boktjänster, men ja. Läs den. Nu så tänker jag tacka för mig och önskar er en riktigt bra dag när ni ser den här. Och glöm inte att gilla videon, lämna en kommentar och prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Skulle göra mig så himla glad, jag skulle verkligen uppskatta det så himla mycket. Så ses vi snart i en ny video. Hej då!